morgon på er och välkomna till dag 4 på Kreta. Klockan är, vad är klockan? Klockan är 20:11. Vi har haft lite sovmorgon. Jag har suttit och lagt över klipp från gårdagens vlogg så att nu är det klart. Vi har lite sämre väder idag. Så som igår, så att det är mulet. Varmt är det ju, men det är mulet, så att det inte är så här solväder. Men jag har nog tyckt att det var ganska skönt. För då får man inte stå i samvete när man typ så här åker iväg till något. Jag vet inte, någon by eller någonting så. Det är ändå kul liksom att kunna utforska runt omkring. Vi vet inte helt vad vi ska göra idag. Vi klurar på om vi ska åka till Heraklion. Eller vad det heter, som är en större, hur säger man, stad. Jag vet inte om det är stad, men ja. Igår åkte vi ju halvvägs till Heraklion typ. Om ens det. Men ja, det var lite större än vad det var här i alla fall. Ja, sen så ska jag i alla fall tvinga med Carl till gymmet. Men nu ska jag i alla fall till frukosten. Let's go! Igår så var det en kvinna som tog bilder på oss ju. Och nu så var hon här med de färdiga fotorna utprintade. Och de var jättesöta. Så det var typ alltså, närmare 10 bilder, men det är bestämt oss nu för att vi tar 3 av dem. Så vi ska bara gå och hämta pengarna. Nu ska ni få se här. Alltså den här låter så mycket. Okej. Här är första. Super cute. Här är andra. Kan jag sätta upp på min vägg med foton hemma. Och här. Åh. Vad jättegulligt. Det får bara bli ett par sköna shorts. Och en t-shirt. Det är söndag. Vi ska bara glida runt. Jag måste hitta tidtabellen till bussen. Är den här i? Kanske. Nej. Alltså vi stod seriöst och väntade på bussen i alltså, över 45 minuter. 45-50 liksom. Kom ingen buss. Så nu ger vi upp. För jag menar, det tar ju ändå typ 50 minuter att åka in till den större staden. Om man ska säga. Så att... vi inväntar att maten öppnar istället. Så tar vi och äter en tidig lunch. Och sen får vi prova på nytt helt enkelt. Ja, nej, det var riktigt irriterande alltså. Jag fattar inte vad problemet är. De bara så här, de har ju inte något tydligt så här bussystem här. Nej. Då gör vi ett nytt försök. Försök 2. Att komma med bussen. Om den nu kommer. Two Heraklion. Seven party. Vi löste det till slut. Det kom en buss. Ja, det var till. Ja, se hur länge vi kommer behöva sitta här. Bara i 45. Väl som hon sa. Vi har tagit oss till ett naturmuseum. Alla butiker och sånt är stängda här i Heraklion, men inte så att jag behöver shoppa. Så det här är ändå lite roligt att gå runt och kolla. Så det ska vi göra nu.
på ett akvarium. Precis gått in. Kolla på fjärar. Visste du fiskar när du var mindre? Ja. Jag har aldrig haft fiskar. Det är spännande. Mm. Och på det museet vi var på så provade vi en sån här jordbävningssimulator. Mm. Och då fick vi erfara de två värsta... Vad var det jordbävningarna. Någonsin. I Taiwan och... Japan. Japan. Alltså det var sinnes. Det var jätteläskigt, tyckte jag. Jesus alltså. Tjugo fyrtiotre och vi pallar oss ut och ska gå till någon supermarket nära bara och köpa någonting inför kvällen. Alltså jag är helt död efter två dagar i rad av att bara gå och gå och gå. Men det har ändå varit nice, alltså vi har ändå gjort någonting med de dagarna som har varit lite molnigare och liksom inte solvänliga. Så det är ändå kul, men nu har jag gått klart för ett tag. Nu ska vi sola. Ja, nu, alltså jag vill längta till imorgon för det ska bli bra väder igen. Och då är jag så redo för att sola och bada, bara ligga ner och inte göra någonting. Kanske börja med min nya bok, för jag har väntat med att börja med den. Så det ser jag fram emot. Det var det jag hade. Jättekul. Jättekul. Alltså fattar du, jag har ben, eller vad heter det, tennisverk i benen från igår för jag gjorde ben. Idag gjorde jag armar. Jag kommer vara död imorgon. Ja. Och jag har sprungit också. Det är ändå cred att vi har sprungit efter, vi har gymmat två dagar i rad när vi har gått massa. Det är bra. Mm.